Vasaparken i Stockholm idag. Många njuter av det vackra vårvädret. Men idag lyfter statsministern ett varnande finger. Tro inte för ett ögonblick att vi har tagit oss igenom den här krisen ännu. Utan situationen är fortfarande allvarlig. Och inför valborgsfirandet nästa vecka ser regeringen en risk för att människor ska glömma försiktigheten. Men då kan det bli hårdare tag. Det är inte aktuellt att lätta på restriktioner och rekommendationer. Tvärtom så är regeringen redo att fatta ytterligare beslut om det skulle behövas för att begränsa smittspridningen. Samtidigt hade regeringen ett glädjande besked till äldreomsorgen och hemtjänsten runt om i Sverige. Socialstyrelsen kommer kostnadsfritt att erbjuda 120 000 liter handsprit till de som behöver. Ja, men det kommer fördelas ut i landet till de kommuner som så vill för att se till att personal i äldreomsorg och hemtjänst får handsprit. Jag vet att det finns de som har den möjligheten redan idag, men vi vill försäkra oss om att ingen står utan. Vi vill också med detta understryka behovet av den basala handhygienen. Helt centralt om vi ska komma till rätta med smittspridningen. Och även Hallengren upprepar de välkända råden om hur viruset ska bekämpas. Avståndet, handhygienen och att stanna hemma vid minsta symptom, det har gällt hela tiden. Det gäller fortsatt. Under Valborg uppmanar vi alla att iaktta särskild försiktighet.